Och hej och välkomna till Duel The Gamings extravaganza AB plus moms. Hej hej! Hej hej! Ja, det var lite överraskande att vi kör Starbound idag. Ja, väldigt överraskande måste jag säga. Vi brukar köra Starbound på måndagar, men Softies dator lever. Ja, den lever lite grann i alla fall. Den lever så går att spela. Och nu hittar vi någon djungel här. Ja, det här ser ut som pumper som hänger i trä. Kan vara löv. Ja. Eller... player wipen har ju kommit nu. Precis, och nu har de rensat allt som vi hade i vårt inventory, alla gubbar och allting. Så att, vi har ingenting kvar från den förra avsnitten, om man säger. Nej, precis. Det är ny värld och nya gubbar och allting. Mm. Hoppas bara det här sparar sig. När jag kan flytta över här sen när jag byter dator. Precis, ja. Du får så ju, du blir på retordisk och så. Får ju nya delar i veckan. Då var ju så här, du kan ju inte rendera videos själv nu. Nej. Sony Vegas säger nej när du försöker. Ja, precis. Så det, imorgon så kommer ingen Let's Play utan det blir någon annan video istället. För jag kan spela in men jag kan inte rendera ut det så det blir ingen video av det. Vad hände där? Han typ slängde upp mig i luften med sån här viljekraft. Ja, det var det är kanske den där Gravity Slam som jag såg i Changelogen. Ja, det kan det ha varit, ja. Mm. Mat vill jag göra. Ja, nej, det vill jag också göra. Bandage heter det. Det kan man inte göra. Som man inte äter längre. Jag måste göra... för jag fick ju ett nytt uppdrag här, såklart. Shop class. It's time to search the planet for fuel. Vart ser du dem? Jag tryckte på utropstecknet. Make yourself a crafting table. Use your ship's teleportation platform to beam down. Och det gjorde vi nyss, ja. Mm. Så nu ska jag göra ett sånt crafting table. Och trycker på C. Och sen tar jag crafting table och trycker på craft. Så! Åh, jag beamar inte. Jag fick det nu. Nej, jo, det fick jag. Haja. Ja, visst. Accept reward. Och nu ska vi göra en bow och en campfire. Jag sätter ut den på typ... på en utmärkt platt yta. Skeppet kanske. Då, den här uppdateringen verkar riktigt bra. Om man liksom kolla på stabiliteten och så. Ja, du hade ju server förut och spelade i var det 10 FPS typ? Ja, 10-12 FPS hade jag förut och nu har jag 60 för det tror jag spelet är kappat på. Ja, det tror jag med. Jag antar att du också har 60. Jag har 30 när jag spelar in. Ja, just det. Då är det ju Fraps istället som kappar. Ja! För ja, precis. Det är 60 nu och 10 förut så nu tror jag att det kommer att gå mycket bättre och bli mycket roligare. Man fick plant fiber av såna här stora blommor, det var ju bra. Ja, precis. Ja, jag tror du bara kan klippa till dem med svärd en gång så får du dem. Ja, just det. Nej, eller? Ja, vissa kunde man göra det med. Ja, precis. Så på den här kunde man beama upp så då fick jag plantfiber där. Så. Aha. Och nu äter man inte bandage längre. Nej, just det. Det är synd. Ja, den var lite rolig faktiskt. Ja, det var det. Nu ska vi se. Nu ska jag göra plankor. De har ju gått från alfa till beta-version. Ja. Och den här hette, förut hette Angry Koala, nu heter det Furious Koala. Oj. Ja, helt vansinnig. Det är Bertil här borta. Bager, åh, Bertil med bubblor! Hjälp mig, Bertil med bubblor! Aj! Med Bertil! Jag står och kräftar ju. Ja, jag har noll liv nu, så nästa slag, då dör jag! Ja. Men det gör inget, för nu fick jag kött. Haha! Nice! Mm. Då ska vi se om jag hittar crafting 35 plankor. Då gör vi 5 till så, plopp. Inte 5. Nej, men varför står det 0? Jag trycker 5. Men det blir 0. Har jag ingen ved? Jo. Plank. Ja. Plank, lanky, lanky, lank. Planker. Bow. 5. Så. Bow, så. Nu har jag en bow. Crafting table, craft, så! Var brukar du ha bowen då? Quest complete! Lalalala! Jag brukar sätta bowen på 7:an då. Mm, jag brukar ha den på 4:an tror jag. Mm, inte pilbågen utan bowen säger man ju. Ja, det heter så. Mm. Whoops! Kan jag bandage nu? Ja. Det kan jag bandage! Oj! Client server connection, no longer valid. Nej, jag tror jag typ klickar utanför fönstret eller något. Fan bra! Ja, det är jättebra. Då tar vi en liten paus här. Ja. Åh nej. Staffan Westerberg paus. Åh
Ja, då är vi tillbaka då på den heliga planeten igen. Då är vi tillbaka. Ja, såg du bilden jag la in här i pausen? Ja. Mm, det var ju den där. Ja, den där känner jag igen från någonstans. Det var ju från det där, med ja. Den där grejen, kom ihåg. Ja, precis. Ja, jo, men jag tyckte jag kände igen den därifrån. Så, ja. Fan, vad främt det var att se liksom den igen. Det är ju ja. från vår barndom liksom. Vilken nostalgi. Mm. Kommer du ihåg när han sa det där som man skrattade åt? Ja, jo precis, det tyckte jag var ganska roligt. Mm. Det är därför jag skrattade. Jag ska se vilken pickaxe. Vi vet alltså inte vad jag ska lägga in för bild än. Nej. Det är därför vi fjantar oss så här. Jag har absolut inte en aning om vad han lägger in för bild. Inte jag heller. Men det ska bli något jättebra tror jag. Nu har jag pickaxe. Mm. Ah! Stone. En yxa måste jag ha. Chop så. Ja, det kan vara jättebra att ha i och för sig. Hur många sten behöver man för det då? Man behöver 10. Ax. Aj, attans bananer. Då ska jag bara hugga lite mer sten då. Ja, jag behöver 5. 9 menar jag. Mm. 5 eller 9. 5 eller 9 är nästan samma. Om man får mycket bredare på den här, det har jag inte tänkt på. Ha! Det är jäkel! Vad tar en sån tid med den här? Jaha, du gjorde inte ens någon sån. Nej, jag gjorde en yxa och sen räckte inte stenen till en pickaxe. Ja, det borde jag ha. Har jag så det räcker nu, snälla. Var tar jag stenen? Där, åh, oh, massor, 17 stenar har jag. Ah, fan, behöver 2 cobblestone. Vi ser pickaxe. Där. Är det här ens cobblestone du kräver? Ja. Det är det. Ja, det var det. Barba pappa! Barba pappa, långa och korta. Nej, jag vet inte. Jag brukar sjunga så där för ungarna bara för att retas med dem. Ja. För de vet ju hur det går, men jag det jag vet bara. Ja, hur går barba pappa egentligen? Jag vet melodin, men jag har inte någon aning om texten. Ja. Jag brukar säga långa och korta eller långa och håriga eller någonting. Gör ett besök hos barba pappa. Se hans anal. Om det är någon som kan vända sig ut och in så lär det vara barba pappa. Ja. Se hans anal. Han kan se sitt egen anal tror jag. Ja, det lär han lätt kunna göra. Gör ett besök hos barba pappa. Han är så tjock så han är hårig. Jo, för alla tjocka är håriga. Så. Ja, jag tror att jag sjunger lite igen. Ja. Jag kan värre, fast jag vill inte göra det när vi spelar in. Nej, precis. Jag är ganska hårig, fast inte så tjock. Jaha. Inte så tjock, jag är jättesmal. Ja, det tycker jag faktiskt du är. Du har ett smalt liv. Jag är undernärd. Underviktig är jag. Vad låg det i kistan? Ett dåligt svärd som var sämre än det jag hade, tror jag. Aj, aj, aj. En 25... Ska se. Nej, det är DPS 4 och damage 3 har jag på min. Ja, det var damage 4 på det här värsta supersvärd. Ja, och en starkare. Ja, precis, och lite snabbare. Jag fick då petal här, när man ja, det är ett blad, det gör det i färg. Ja, det kan ju fan slänga. Eller ja, det man gör väl om vi ska färga armor. Ja, det är ju ganska kul i och för sig. Det är lite armor utan kläder. Jag tycker det är väldigt fin musik här. Hör du på att en ny låt när man är på planeten. Ja, jag vet ju inte om vi hör samma låt. Nej, det vet inte jag heller. Men det är väldigt fint! Kan du sjunga lite? Du, nunna lite på den. Gör ett besök hos barba. Nej, jag vet inte hur den här går, men den var väldigt fin. Ska hoppa ner här och titta. Jag kan lysa lite med lampan. Här har vi lite sånt där kol då. Ja, kol behöver ju hur mycket som helst. Nu kan det hända att tittarna inte ser ett skit när jag gräver här. Så, nu stimmar jag upp igen. Så! Pro tip! Hugg ett hål en bit in i väggen på sidan av vattnet och sen sätter du en fackla där. En flagga? Ja, menar fackla. Okej, en bit in på vattnet. En bit in i väggen när du är nere i vattnet så att inte vattnet rinner in där. Okej, du menar typ en liten, ska se, så hugger här. En liten plopp där. Hugga och sen sätter vi facklan. Går det inte i vattnet, nej. Jag förstår inte vad du menar. Jag kommer. Ha. Man pratar med mig. Ja, du menar att man täpper igen med en sten sen kanske. Nej, så här. Nu vill jag sätta något
sa dirt i tvåan. Så. Ja, precis. Du menar så, ja. Som jag hugger i. Ja, nu hänger jag på. Mm, nu hänger du på. Ja, hänger på här. Jag har lärt mig det av The Master. Mm, vem då? Etho. Du, det är någonting väldigt, väldigt spännande här nere. Han gör så på terrarie, jag har sett. Jaha. Ja, jag såg att det är löst, men det är bara sån här ful grej som man kan dö av. En sån där stor... Åh nej, nu dör jag! Det här kan man inte dö, va? En sån där stor... Jo, de kan explodera. Ja, det gjorde jag inte. Nej, antingen där också på en liten temporär boost på typ 10 sekunder. Ja, det kom en pruttlama här. Jag tycker inte det är värt att chansa ifall man dör. Jag tycker det är mycket roligare slagsmål här nu. Är det det? Det är precis. Jag vet inte ifall det är för att din server är mycket bättre nu. Med uppdateringen. Eller ifall det bara är roligare att slåss i det här. För att nu känns det verkligen som att jag kan slå med svärdet. Det gjorde jag inte förra. De var väldigt så här random ifall det såg ut som att träffa eller inte. Aha. Och sen tror jag. Men du har ett mycket snabbare svärd i och för sig också. Ja, det har jag också. I och för sig. Men ändå. Ja, är du nere och minar och så eller? Ja, jag är uppe på ytan ner och slåss mot lite bubbelklossar. Bubbelgum. Jag tittar runt lite ifall det finns något kul här. Man kan väl kanske inte förvänta sig allt för mycket på första planeten man börjar på. Nej, jo, den som jag började på när jag körde min single player. Ja, visst ja. Ja, då hade jag en stad direkt till vänster. Jaha. Nu dog jag nästan. Nu är jag hungrig, jag har ingenting att äta. Alltså det är fislamer överallt. Nej, jag vill också ha mat. Jag har två mat här på mig. Vi kan dela broderligt på det. Jag har någon. Nej. Jag bara röjer till höger nu. Ja, jag är också till höger. Ja, då, nej, det dog jag. Jag bara röjer, ja, drar vi till chippet här igen då. Här är en människa. Han var väldigt mätt, sa han nu. I'm full, är det för att jag dog? Jag också har du druckit för mycket. What? Nej, vad är uppdraget? Vi ska göra just det. Jag gjorde en pilbåge. Då ska jag ju döda ett monster med pilbågen. Där kom du, ja. Ja, jag höll på att dö. Hej, hej. Just det, pilbåge. Det har inte jag gjort någon. Pilbåge? Ja, nu ska vi se. Vart är den? Den ligger i crafting table. Vad tittar jag? Men du måste göra uppdragen i rad. Vad var det innan där då? Det får du kolla själv. Det står ju på utropstecknet. In progress, food fight. Mm, food fight är väl den. Now you're likely beginning to feel hungry. Food can be blah blah blah. Obtained some alien meat by killing a monster with a bow. Jag vill hitta något bättre monster att döda. Det är jättemörkt här nere för fan. Det är det. Så, craft. Jag kan skriva bow. Ja, jag gjorde det till slut. Men jo. Mm. Jag förstår inte att du vägrar söka i Windows startmeny också. Ja, nej, det är en sån där grej. Ja. Ja, jag förstår ju vilken sorts grej det kan vara. Ja. Not Sheldon Cooper. Ja. Nu gjorde jag den. Jag lade ner den här fula stora grejen. Ja. Den var ja, just det. Den la jag ner, ja. Så, nu har du logs där. Ja. Vad fan är det där för påk du hade? Den här. Är det ett svärd? Ja, det är svärd jag hittade i lådan. Jaha, det ser som en stor knölpåk. Ja, det är en knölpåk. Knövlepåk. Knövlepåk. Ja. Stöda någon så jag får mat. Torch skulle jag göra. Torch. Åh, jag är så törstig. Mm. Jag fick lite te av min kära sambo Kim här. Kim! Du är riktigt noga nu. Mm. Mm, jag hörde. Ja. Bra. Ding! Det är så här... Man ser på YouTube-filmer så här, de brukar peta till på som de har... Jag vet inte vad det är för någonting, men så här fjädergrej. Ja. Jag tror att du vet vad jag menar. Ja, jag tror det. Tecknad film. Ja, precis. Fast det finns riktiga sådana. Okej. Okay. Så, nu undrar jag vad nästa steg var då. Ska vi se här på lilla uppdraget. Vi skulle... Göra en bow och sen fick jag produce cooked meat ska vi göra, ja. Ja, precis. Vi får göra en ugn. Just det. Och det gör vi ju i crafting table. Den heter inte oven, eller? Furnace. Furnace. Stone furnace. Furnace. Då behöver jag en campfire och cobblestone. Mm. Det gäller att vi gör det här. Det är väl bara de här börjar... Åh, oh, vad är det där? Det är väl bara de här börjar grejerna.
Det är väl bara för att man ska lära sig hur spelet funkar, antar jag. Ja ja, oh ja. Åh, jag fick mat! Vet du vem som annars vill ha mat? Lilla vovven? Ja. Lite, lite vovsing! Så, nu kan du sluta. Så, tack vovven, tack, tack. Det är en border collie, för de som inte vet. Jaha. Mm. En eye collie. Exakt, en eye collie. Det, när hunden ringer, då tar vi ju alltid en paus. Eller så slutar avsnittet. Men nu har vi bara kört en kvart, så jag tycker vi tar en paus. Ja, det tycker jag, men så får vi köra en liten stund till. Ja, det är så roligt det här så. Ja. Då gör vi det, så ses vi alldeles strax. Nu är inspelningen startad. Är den? Nu är den startad. Du gick till vänster, jag går till höger. Vi ska träffas någonstans i mitten. I mitten. Man kunde lägga sig i en vagn och sova. Nu är jag jagad av någon jävla prutt. Det är en gubbe. En människa. Ja, jag var där och vände vid det tältet. Åh, man kan köpa byxor av han. Jaha, det är så långt kom inte jag, för jag var där på natten. Cool jacket. Jag ska köpa en cool jacket. Vad kostar den? 47. Det var billigt. Nu har jag en cool jacket. Mm-hmm. Den låter där uppe, ja. Så. Har han något mer kul? Åh, fan vad cool jag blev. Ja, han hade byxor och grejer på sig också. Han hade byxor på sig? Ja, ja, jo, men i shoppen. Det hoppas jag att han hade. Vart tog jag vägen? Kom du, byxgubben. Du går och handlar, sen frågar Kim, hittar du något kul? Ja, det var en som hade byxor på sig. Ja. Åh, vet du fan om jag får spela spel någon mer. Jo, det får jag. Hon spelar också. Hon är världens största gamer. Ja, hon är också geekisoid. Ja, oh, shit. Aldrig mött någon perfekt tjej som hon. Så perfektare tjej, om man säger så. Så perfektare? Ja, så mycket mer. Ohoho, gravitationsmannen. Lär er inte svenska av oss. Nej, jag dogade. Igen. Kommer säkert till fel planet. Nope. Alfa Helgovisa 8096. Åh, nej, åh, nej. Det är en tiger där. En pruttlama. Nej, pruttlaman tar mig. Nej, men pruttlamer, det är väl ice breath. Nej, de pruttar ur munnen. Pruttlamerna tiger. Jag tyckte det stod ice breath nämligen. Jaha. Men du får säga pruttlamer om du vill. Ja, jag gör det jättegärna, för det är roligt att säga prutt. Ja, ja, precis. Det är ju bland det roligaste ordet jag vet. Mm, prutt och skärt. Hettis. Vad heter det? Hettis. Okej. Okay. Finns det chatt i spel? Ja, det gjorde det. Enter. Ja, med ä där. Ja, det är ett ä. Finns tydligen inte är i det här det spelet. Står inte hottis. Nej, precis. Ja, det gör ju det här, men... Ja. Ja, det var en fyrkant, va? Ja, just det. Jag blir så... Upphetsad. Ja, jag tänkte säga ett fult ord, men det var inte det ordet jag menade jag skulle säga. Jag skulle säga typ... Att jag varit så typ... Vrålhungrig på... Dagen eller någonting. Finare. Mörsad eller någonting sånt skulle jag säga. Ja, ja. Men det är ju, var inte det ordet jag fick upp i huvudet. Jag pilar barba pappa i huvudet. Pilar barba pappa. Och jag skjuter pilar på barba pappa. Han äter mat i barba pappa. Jag hittade en låda, men jag lootade bara. Jag kollade inte vad som fanns i. Det fanns typ, nu ska vi se. Jag fick lite, jag tror det var en 2 sprutor Blue Stimpack. Stimpack full av blue liquid. Sen fick jag silver ore. Ja, ett svärd där, ja. Laughable tickler. Okej, okay. Vad för spes? Tvåhandssvärd, det är, ska vi se. 8 DPS och damage per swing är 8, vad sa jag, 9 på DPS. Aha. Är inte DPS damage per swing? Nej, damage per second. Jaha. För har du ett starkt svärd som en slött, så blir just DPS samma som ett slutsvärd som är snabbt. Ja, vi ska se hur... Oj, det var... Ja, det var helt okej det här. Det var... Ska jag prova att slå på någon gubbe sen, ska vi se. Vad hade du för DPS, sa du? 9, sa jag väl. Ja. Ja, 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 8. Mm. Jag hittade en... Här är gravitationen helt annorlunda. Här kan jag inte alls hoppa lika högt. Lite bättre.
Halt, this is a high security research facility. Oj, någonting. Oj. Han är inte läsa mer. Är det... This is your only warning. Leave this place now or I'll be forced to take action. Aperture science, tänkte jag. Aj! Får lyssna på dem. Jag skulle gå förbi han ändå. Han tog kommer... bort kivär. Pippi Pelikan kommer upp ett hål här. Ja, här. Aj! Eld Pippi Pelikan. Han har elgevär. Åh, snälla, död. Ja, det är synd att du inte får se när du håller på förmultnar här. Jag vill gärna se vad du håller på med. Men... Det är apställe. Det går inte att höja, liksom... Höja ljuset i det här spelet, va? Nej. Jag tror inte det. Det är massa apor här med gevär. Det är jättemörkt. Åh nej, det är en sån här. En apa i rullstol med en hjärna i en glasburk. Åh, jag träffar boss. Åh. En boss. En boss, jag dör. Jag fick en banan när jag dödade. Det är jätteboss. Är det? Ja, det är sån här jättestor som med röda grejer på sig. Ja, med röda bubblor. Ja. Aha. Kom då, bossen. Nej. Nej, du överlevde alltså inte. Nej. Tolkar det där som. Nej. Nej. Vad är det här? Bluest impact, vad händer då? Jump boost. Aha. Hopp. Ska vi ta bränna lite koppar här. Ska jag sätta upp den där då? Furnace där. Big ape is all seeing. Ape flu is no joke. Ja, det har jag sett förut, ja. Vi har gått runt till och hittat han. Ja, det är ett helt ställe. Daniel apar med. Det är det här. Undrar om jag kan färga min cool jacket med de här röda petall. Jag vet inte. Och så fryser jag här inne också. Det var ju mindre bra. Ja. Det var mindre bra, ja. Ja. Men roligt för oss som inte fryser. Jo, precis. Då är det ju roligt för er att... När jag inte fryser. Mm. När jag fryser är det roligt för er som inte fryser. Det är det. Jag tänkte... Ska man chansa på att grejer man lägger i en kista i skeppet inte försvinner den här gången? Eller ska jag lägga det i stora? Det ska de inte göra. Nej, då gör det. Då lägger jag in lite silver... Oh shit! Nej, jag behåller silverbar. Jag vill titta vad du gör för någonting. Jag trodde att jag var jättestark och duktig helt utan armor, men det var jag inte. Jag har träpinne mot tre stycken med elgevär. Okej. Okay. Kan fortfarande inte göra ett anvil. Jag måste ha fyra järn till. Får jag väl gå ner och gräva lite då? Hejsan Kim, äter du på en glass? Mm. Är det gott? Ja, jag vill jättegärna smaka på en glass. Nu ska vi se här, det är jordgubb. Smakar bananen? Vad är det? Det är Jönssonligan. Jaha. Nom. Mm. Bläckfiskar. Bläckfiskar. Squidward. Bläckfisk runar. Men vad är det här för? Tesla spikes. Jättefarligt här. Jag gräver ner mig, men Tesla spikes har jag sett förut. Ja. Oj. Jag vill hitta järnår, så jag gräver ner mig i grottan. Jag vill hitta superkista i det här stället. Hej! Ja, det vore kul ifall jag var med dig, men du bara sprang iväg förut. Ja, jag tänkte att nu är det bäst att jag springer iväg förut. Ja. Tänkte jag. Det var ju lite oproffsigt, må jag säga. Ja, jag vill ju att det ska hända någonting. Min oproffsiga åsikt säger ju att det var... lite oproffsigt. Din oproffsiga åsikt. Ja. Jag har gott, ska ta en sån där glassen, tror jag. Ja, jag ska nog ta och klygga mig där solen inte växer sen. I, typ... Under sängen. Ja, jag tänkte typ Island. Det ser inte solen på Island. Kanske den gör, det kanske är jättesoligt på Island. Jag tror nog att den gör det i alla fall. De är så deprimerade på Island, har jag hört. Ja, så är de. Mm, det är världens mest deprimerande land, alltså där det bor mest... Deprimerade människor. Jaha. Mycket alkoholism har jag hört. Ja. Säger jag och skrattar. Ja, exakt. Är det... Oh. Det visste jag inte. Nu blir jag jagad. Går det bra? Jag dör. Järnet. Jag hittar järnet. Järnet? Ja, jag ska riva järnet. Och sen ska jag komma upp. Men jag behöver ju sån här... wood
platform. Där var den. Då gör vi några sådana. Jaha, tre kan jag göra. Ja, tack så mycket, Britta. Mm. Tack så jävla mycket! Aj! Det kan ju vara så kanske att du hade lite träplankor. Ja, precis. Jag kan nog göra mer plankor. 348 plankor kan jag göra. Så. Det var inget. Plattform. Men! Jag vill inte göra 999 plattformar. Jag vill göra kanske 200 plattformar. Nej, jag vill göra 100 plattformar. Ska du ha så många? Ja, 100 plattformar ska jag ha. Okej. Okay. Man kunde skriva in en siffra, tycker jag var smidigt. Vart låste de då? Ja, man kunde hela tiden. Ja, precis. Men jag hade tänkt på att man kan göra det. Jag bara klickar på den här pilen jämt. Aha. Nu ska vi gräva lite igen. Så jag kan göra en vill så vi kan göra bättre verktyg. Mm. Hitta bara massa bananer. Vet du vad det här spelet liknar? Liknar? Det här spelet liknar någonting. Vet du vad det är? Va? Nej. Va? Nej, inte jag heller. Det är typ Barbie Adventures eller någonting. Är det ett riktigt spel eller är det bara någonting att hitta på själv? Jag vet inte. Jag hoppas att det är ett riktigt spel. Det finns ju Barbie's Dream House på Steam. Okej. Om det fanns multiplayer där skulle jag gärna spela. Det finns ett spel som en tittare hade tips om förut som gärna ville att vi skulle spela. Det är ett MMORPG. När man rider på hästar. Som heter Star Stable. Är det här tjejspelet? Ja, det är väldigt tjejigt. Man kan inte vara kille ens, utan man måste vara en tjej i spelet. Ja, men det där såg jag. Det var väl jäkla gnäll om det där. Att de gjorde ett tjejspel och det var så... Liksom, men tjej, alla tjejer rider inte och det var så förnedrande och liksom hit och dit. Ja, det kanske var. Ja, det är det säkert. Jag bryr mig inte om ifall det var där, för att det är ett skitspel ändå. Men... Ja, det var med på någon spelmässa nyligen. Ja, jag vet inte ifall det kan bli en bra video om man testar den någon gång nämligen. Så är det lite bizarrt. Nej, vi får ju se. Skitsamma. Nu ska jag inte ge tittarna några idéer. För att det är ett skitspel. Det är ju inte ens kul att köra och då kanske inte ens blir en kul video av det. Nej. Det låter ju tveksamt. Ja, det är det som ett vanligt MMORPG bara. Du är tillsammans med några andra i en värld och sen har du en häst och så levlar du upp när du gör olika uppdrag, typ plocka bajs och sånt där. Ja, då blir du bättre på att plocka bajs. Ja, extrakt. Du blir en bättre bajsplockare. Mm, det vill man ju inte. Nu ska jag göra... Nej, jag ska smälta först. Vad är det med en dålig bajsplockare som man får på sig hela tiden? Mm, bara tappar det på fötterna. Alltså bara, oj då. Så slickar man upp det eller vadå? Nej, det var slafsljud. Ja, okay. När det landar på kroppsdelar. Ja. Vi fick ett bra citat igår på Twitter. Okej. Okay. Någon som satt och kollade på livestreamen och så var det citat att... Ja, just det. Nu vet jag vad du menar. Ja, det där med apa. Det är typ... apor är läskiga, särskilt de med blåa arslen eller vad jag sa. Någonting. Ja, sånt där. Exakt. Det citatet tyckte jag var bra. Mm, det var inte alls tokigt. Så... Och sen ska vi göra anvil. Så, och så... Ah! Men vad gör du softis? Gå inte och dö på mig. Nej. Nej, det ska jag inte. Jag lovar. Lovar du det? Jag lovar det. Dagger Home heter den dagger här. Jag kan fortfarande inte dra i scrollen. Nej, jag provade. Så jävla dåligt. Och ingen scalable GUI. Nej. Vad vill man göra för någonting då? Man vill göra någon sorts pickaxe här, ska vi se. Pickaxe. Pickaxe, armor och mat. Det är väl koppan som är nästa uppgradering här, ja. Mm. Och sen kommer i silver. Silver, guld, platinum! Guld, platinum, diamant. Ja. Och nu är det... Och det är en ett lysande, självlysande svärd här. Självlysande stjärthål. Det är grönt. Jag tror det är självlysande. Det är också lysande på det med sin ficklampan håller i också. Men jag är väldigt analfixerad i det här avsnittet. Ja, jag märker det. Är det någonting... Någon ny livsstil? Ja, ja, du menar... Ja! Eller? Ja, jag tolkar jag det fel nu? Nej, jag gillar bara såna uttryck. Okej. Okay. Jump boost fick jag av den här blåa... super... Ja, Steampacket. Ja, precis. Det sa jag förut. Ja, du sa inte vad jag skulle få. Jo, jag sa det. Jaha, det fick jag jump boost av ett blått Steampack. Jaha, och då lyssnade inte på mig. Nej, du lyssnade inte på dig. Nej. När jag sa det. Nej, precis. Nej. Fan, det här svärdet var rätt schysst. Var det? Ja, visst. Det är snyggare än min träpinne. Nej, lite manligare kanske. Okej. Okay. Det ser ut som ett svärd som någon har doppat i geléhallon. Jaha, jag försökte föreställa mig det, då hade jag varit lite tyst.
Ja. Jag kunde inte. Jag har konstig fantasi nu, jag har druckit polkagris-te. Alltså, är det sånt nu? Ja. Du är sån här, vad heter det? gottegris. Ja. Heter det. Ja. Nej, jag brukar inte äta godis. Nej. Jag håller but when I do. Ja, it's always polkagris. Ja. Jag har faktiskt en polkagris bredvid här också. Har du det? Det var ju en sån här marknad här i stan. Ja, just det. Och då är det ju standard med polkagris. Ja, då kostar en lång polkagris 15 spänn. Tänkte jag, jag tar en sån där, tjej. Typ 47 på Ica eller något. Ja, typ. Och sen hittade vi en jättebra tehandlare där man fick massa te och för typ det var 4 paket för 100 spänn någonting. Mm. Så där löst te. Och då hade de polkagris och massa konstiga goda grejer. Ja. Så det köpte jag. Och nu ringde hunden igen. Det gjorde jag. Jag är ju sån här som bara dricker Earl Grey original. Ah, Earl Grey är ganska tråkigt tycker jag. Ja, jag är ju en sån tråkig, torr, ja, stel, torr grå. Boll. Ja, stel, grå, normal. Då, nej. Då undrar jag så här då. Vi skulle vilja... Hård eller vad sa du? Inte normal. Inte normal, nej just det. Nej, jag sa normal. Grå, normal, sen nej, inte normal. Sheldon. Ja, Sheldon Cooper. Ja, jag skulle vilja träffa dig för att vinka adjö och så, men du är ju långt borta. Ja, jag skulle ju kunna. Jag skulle kunna se åt Scotty här att han ska... Beama upp dig. Beama upp mig, ja. Det är bara ifall du vill, jag kan ju säga adjö själv. Ja, för jag hittar jätteknöl med järn här precis. Ja, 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 men då säger jag helt själv här då. Ja. Om tittarna gillar videon... Då har vi ju ett tips att då finns det ju ett lätt sätt för dem att säga det till oss. Det är ju att de tummar upp videon. Mm, precis. För får vi dåligt med tummar upp och sånt, då kan vi nästan vara säkra på att ni inte riktigt gillar serien. Och då kanske vi lägger ner den. Ja. Så det är ju ganska bra om ni tummar upp så vi vet vad ni gillar och inte gillar. Om ni tummar ner får ni hemskt gärna säga vad ni inte gillar med serien. Ja, precis. Annars vet vi ju inte. En giltig anledning är ju kanske inte att jag gillar inte spelet. Nej. För som vanligt kan vi inte göra någonting åt hur spelet är. Så att, gillar ni inte spelet så kan ni hitta en annan av våra videos. Vi gör ju faktiskt 6 stycken i veckan. Och snart 7 också. Snart 7? Mm. Vänta lite, ta bara. Ja, det kommer ta ett litet tag till. Vad man kan göra mer känd om ni vill få kontakt med oss på något sätt, så har vi länkar i beskrivningen. Där är till Facebook och Twitter. Oj, jäklar vilken... Länk. Oss. Det är sån där som du sa. Sån där som simmar med 8 ben. En bläckfisk! Ja, en jättestor blå bläckfisk. Bossbläckfisk. Ja, en bossebläckfisk. Ja, jag skiter i den. Det verkar farligt. Ja. Och där på Facebook finns det ju lite skit också så ni kan kolla på bilder och sådär. Twitter också. Det var två. Ja, det var 2 stycken med mig också när jag hittade bossarna. Ja, men det är kanske samma då. Vart är du? Fast jag sprang åt höger igen. Jaha, för jag beamade upp mig. Jag trodde du var där. Aha, jag är inte långt från spawn. Nej, inte jag heller. Jag är nere nu och springer till höger. Okej, okay, ja, men då går jag tillbaka lite grann så kan vi i alla fall säga vilken lite med yxan kan vi vinka med. Ja, precis. Är du på ytan? Yes, sir. I can boogie. But I need a certain song. But I need a certain song. Brup. Vad fint. Ja, det låter så i låten. Åh, nej! Det är lamer här. Nej. Jo. Heter de Lisa Kudrow? Hon är lama. Jag vet inte. Lite lik en lama nu när du säger det. Fågel med 6 ögon. Hon har sådär. En fugglefisk med 6 ögon. Här är jag. Hej. Jag har briller och, ja. Och en labb underdelen av en labbrock. Ser du min? Ja, det har det jag. Men jag ser du min tuffa jacka då som heter Cool Jacket? Ja, jag tror att det här skulle passa till det faktiskt. Vad tjock. Vad fasen, hur kastar man saker jag glömt? Varför är jag så tjock för? Det var det inte förut, va? Nej, jag känner mig jättetjock. Det är inte alls cool jacka, det är ju fet jacka. Hur var det man kastade grejer? Q. Tryck Q, tror jag. Nu trycker jag Q. Åh, var det där? Där skulle passa till jackan. Kolla! Jag fick på mig den direkt. Ja, du hade inget på huvudet då. Det var riktigt främt. Det här passar ju skitbra. Ja, jag tycker det. Ja. Det var väl det vi skulle säga då. Så tumma upp och så finns det länkar i beskrivningen. Och! Och imorgon blir det inte Let's Play. Ja, det blir väl någonstans... Nej, inte Minecraft Let's Play. Inte Minecraft Let's Play, på grund av att jag inte kan redigera. Men det blir något annat spel så länge. Det blir genren Let's Play av en video. Ja, precis. Men precis, Softis kan ju inte redigera. Han kan spela in tydligen. Men redigeringsprogrammet säger stopp.
Ja, precis. Så det får bli något annat just den här tisdagen. Bara den här tisdagen. Ja, exakt. Så vi får se när det hoppar igång, men troligtvis denna vecka. Kan Softis göra videos igen? Får vi se det? Kanske blir Dead Rising 2 imorgon. Ja, kanske. Kanske blir Spore. Mm. Kanske blir något annat, vi får se. Mm. Svinga lugnt, så ses vi imorgon. Ja. Hej då! Hej hej! The lock is smashed in. Hello? Mr. Superman? Mr. Superman, no home. Up, walk away!